Welcome to Beyond Human, The Last Call. Thank you.
come to know what failure is. Something that pierced my heart. Ja, jag orkar fan inte hålla på hur länge som helst, men jag sa förut att jag räknar med att bli 30 bäst, alltså. Jag är 28 snart, men okej, kan det vara minus ett år då i värsta fall. Så klart, det är inte så jävla kul att gå på Boston eller, men jag tycker bara att det är för jävligt. Antingen så skiter jag i det. Antingen försöker jag tända av på skiten, eller annars så fortsätter jag till antingen får det vara eller bästa. Jag har rätt upp och ge hem och så här fall. För jag är inte helt utvända, så jag har kräfterna för det. Okej, det finns livsgärden för också, för jag ja, det är jävligt festligt. Ja, det är kul alltså. Okej, okay.
Jävla fasader.
Ja, men fan aldrig innanför de här. För den absoluta tomheten. Vårdarna in i döden! Vårdarna in i döden!